Ihop med Då går vi över till publikens val som ni röstade fram. Och det blev Malin som Matt ifrån Death Note. Du vinner bland annat ett hockeypaket bara för att respektera den vackra röstlådan som jag gjorde. Ja! Och lera, för det är jättebra att göra cosplay-accessoarer med. Tack! Så du får prova det. Och sen slutligen två pins. En svamp och en suginto, för alla måste älska suginto. Och sen slutligen juryns val av minnen till cosplayen. Och det, ja, bam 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 bam. Bam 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 bam. Och då valde vi Miranda von Dean som Leia. Nej, Harui. Annars får du samma, fast du får en svamp och en harui-pin. Grattis! Tack så jättemycket! Och nu... Karaoke-tävlingen. Kom in på scen. Nico, Bea och Hanna. Ja, jag vet att du gillar att sjunga. Jag menar, vem gör inte det? Jag gillar att sjunga. Min mamma! Ni gillar att sjunga. Min mamma gillar att sjunga. Min mamma. Jävla mammor, pappa. Yes. Min mamma är cool. Ja! Yeah. Yes, nu är vi till vad det egentligen är jag ska prata om. Karaoke-tävlingen. Ja, och då har vi... Pappa? En mikrofon, vad då? Det var det den. En mikrofon! Nej! Luft! En dator! En lapp! Alltså det här var riktigt läskigt. Jag var nästan lite rädd där när jag skulle börja räkna rösterna. För det var så himla jämnt. Och jag menar, vinna vann med en röst. Det är läskigt. Ja. Så, gissa vem jag vill ha upp på scen. Jag vill ha upp... Leila! Och... Då ska vi se här. Vi har ingenting att sjunga. Vi har inget bollhandlande. Så vi sjunger akapet. Vika som Silvia! Du får Vita. En kort lek från Fruitsbasket. Vika som Silvia! Ja! Och då tänker jag lämna över ordet till Nea för vad juryn tyckte. Vinnaren i karaoke-tävlingen på Ikariko 08 valdes med juryns motivering. För vinnaren har haft stor inlevelse och stark tonsäkerhet. Den har också förmedlat en känsla av självsäkerhet som har gripit tag i publiken. Vi välkomnar upp Lukas! Och alla behöver ett... Lukas! Och alla behöver ett tottor och halsband. Särskilt Lukas. Det var bara det bättre än din mamma, Maru! Vi har fortfarande inget att sjunga. Så vi sjunger en liten snutt för dig. Yes, och nu ordet över till de dåliga vitsarnas konung.
Din mamma Lukas. Din mamma. Ja! Nej, först och främst så vill jag bara säga så här, ett litet personligt tack till våran a cappella-kör där nere från Stockholm. Så... Så ni får den stora äran att dela på min godis här. Varsågod. Så var alla priser utdelade, det hoppas jag. Jajamän. Så då vill jag upp hela crew på scen, så ni får se vilka Jönsson vi är. Schyssta meloner. Ett stort tack till Josbaren och till kaféet. En stor applåd till dem. De är bra. Då vill jag upp resterande crew på scen så vi kan tacka av lite grann. Det är det dags för den officiella ego-boosten. Nej, vi ville bara stå lite på scen och känna att vi har lite bättre. Nej, jag skojar. Denna kommer ligga på allas BDB. Har vi fått upp alla på scen? Hej crew! Sådär! Då skulle vi bara tacka. Ett jättestort tack till alla som kom. Och vi hoppas att vi syns nästa gång. Och ett... Det var något i hästväg där. Ett jättestort tack från oss i crew. Tack så hemskt mycket! Officiellt avslutat, men jag hörde något om filmvisning här. Jag vet inte vilken film det var. Klannad! Jag tror det var Klannad. Så alla som vill kolla på Klannad the Movie stannar kvar. Resten får hitta på något annat. Alltså, innan ni går. Det är lite tänkt att vi ska ha lite ljuddisco i partytältet om några minuter.